teatern, som är våran egen teater. Det fyller 35 år nästa år. Så 1986 bildades föreningen och vi har cirka 100 medlemmar. Vi samarbetar med Kulturskolan. Där har vi barn- och ungdomsverksamhet. Här på Lyset har vi i huvudsak vuxenverksamhet. Men tack vare det där samarbetet så gör vi ofta föreställningar med en stor generationsmix. Ja, titta hur det ser ut här. Stor renovering på gång i detta hus nu. Vi befinner oss nu i kaféet som håller på att få en riktig omrenovering nu. Vi passar alltså på. Vi är verkligen en aktiv förening nu och det är så roligt för att vi är så många som hjälps åt. Några få i taget för att göra det så säkert, coronasäkert som möjligt, men ändå så vi kan ta oss framåt. Hej, Simon Tarakmek heter jag och jag är ordförande i Ung Teater Karlskoga och även styrelseledamot, eller jag ersättare i Lysets styrelse, så jag är inblandad lite i båda föreningar. Ung Teater Karlskoga har ungefär 25 medlemmar och vi bildades 2018, så vi är 2 år. Ungdomarna är ungefär mellan 13 upp till 20 år, 21. Vi tänker så här att vi ska kunna ta in 30 på de här 100 platserna. När coronan slog till så höll vi på och repeterade Djungelboken och skulle ha ett sommarspel i Björkborns herrgård. Vi repeterade med, det var med stor distans förstås, och utomhus. Vi har också haft tid att titta över vår verksamhet, vilket vi aldrig hinner annars, men nu har vi börjat skapa organisationsplaner och diskuterat ideologi och så. Vad mer vi har gjort? Digitalisering, det har vi egentligen hållit på med innan också. Men nu blir det ännu mer när man får mer tid att göra det. Så vi har ju, hela vårt arkiv ligger ju mer på vår hemsida så man kan gå in och titta. I Ung Teater har vi, skulle vi i våras ha spelat 2 ungteaterföreställningar på det vi kallar Ung Teaterfestival, som vi hoppas vi kan vara redo att spela i vår om det har lugnat ner sig.